Jeg, Karsten Tobias Psychic Medium, skal hjælpe Philip at få kontakt med en død ven, som han har sagt utrolig mygge. Let's go to night vision mode. Er det du som er Karsten? Hejsan, tjener. Hejsan. Er det du som er Karsten Medium? Ja, jeg er garanteret et ægte medium. Det kan jeg 100% lugna med, for jeg er et 100% ægte medium. Jag har en kompis som heter Papo och han tog en överdos och var rent för ung när han dog. Så jag skulle behöva ha hjälp med att snacka med honom. Ja, det får vi se om vi kan lösa. Hitta din död vän som heter Lardo. Det ska vi se om vi kan få lösa nu på en gång. Kan du se om du kan få Papo till att komma hit så vi kan snacka med honom? Ja, jag har faktiskt... Jag har en sån här super-duper night vision kamera direkt från NASA. Eller Kennedy Space Center. Men det kommer nu gå jättebra. Säg om du kan använda din super-duper NASA-kamera så vi kan snacka med Papo. Ja. Självklart ska jag hjälpa dig få kontakt med min super-duper fantastiska bra professionella night vision kamera. Säker på dig där? För det ser ut och känns lite grann som du ljuger. Kan du mig få lögnerna? För helvete! Jag känner vad jag känner! Din jävla transa. Jag hörde nog vad du sa det. Hörde du? Jag vill inte ha några lögnare här som ska försöka hjälpa mig hitta min vän Papo. För att då kan jag fixa andra medium. Hör du det? Ibland tror jag det är han som är spöet. Ja. Nej. Jag är säker. Jag är ett äkta medium. För jag känner vad jag känner. Vad heter jag? Karsten! Psychic! Torbjörn! Psychic! Medium! Ja, och det betyder jag är min titel. Ja, för helvete. Här till mitt andra rum här bakom så får vi se om du är du som är du som du säger som är du. Det ska jag göra. Men då måste du gå ut så jag kan lägga upp den här night vision kamera. Ja, okej. Ja, gå ut Gud. Det är tid och pengar. Okej. Ja, som du förstår. Godt. Det kan vi lösa. Nu har jag faktiskt fått bevis. Och om det finns någon bevis, någon spöd, så kostar 1900 till danska Lotto. Ja, det är väl okej. Kan jag få se om du har snackat med min kompis Papo nu då? Din gammel ven, lakrids, Lego, jag vill, du lämnar mig i fred för helvete, för jag är ett spöd. Vad är det du vill mig? För helvete, Nu kommer ängeln. Nu kommer den flygande ängeln för att hämta mig. För helvete. Ser du den här ängeln? Här kommer en ängel. Lämna mig i fred för helvete. Ja, där sitter. Det får fungera detta.
Nej, for helvede! Hvad tykker du? Nej. Jeg känner på mig, når folk har lurat mig. Så du får inga pengar. Stik kaffen. Försvinn. Nej, du får inga pengar. Du får inga pengar. Hej då. Du får inga pengar. Nästa vecka! Karsten, har du kontakt? Nej, for helvede! Jeg tittar på en DVD med morgensoffan. Ja, så enkelt är det alltså att hitta sin egen bostad. Vilken sugande skämt det var!